Hej och välkomna tillbaka, så idag så kommer det bli ett vloggavsnitt med Cecilia Mattas. Men före hon får berätta vad vi ska göra idag, så tusen tack till Svenska Kulturfonden och Konstsamfundet för ert stöd till denna fina podd. Men Cecilia får berätta nu då, vad vi ska göra. Vi ska göra lite av det ena och det andra. Bland annat kolla lite din löpteknik och jag tänker ge lite pointers vad du kan förbättra om det behövs förbättras lite. Och... det tror jag dock inte. Nej, det kommer vara så bra. Elit. så vi gör det och sen ska vi kolla lite övningar som jag gör innan jag gör intervallpass. Och sen ska vi kolla igenom lite styrkeövningar man kan göra som löpare för att stärka benen, vaderna och fötterna och coren som är jätteviktig. Och lite aktiveringsövningar också ska vi kasta in där. Och sen ska vi göra lite andningsövningar och ett isbad. Det kommer bli riktigt bra. Det kan hända det här sista avsnittet. För det finns en risk att jag får en hjärtinfarkt. Men det hoppas vi inte på. Då, men att det finns en risk för det. Så hör ni aldrig någonting om det här? Så då vet ni vad som är. Då är det kaputt. Ja, då är det kaputt. Men vi börjar med löpteknik, visst? Yes, vi gör så. Let's go. Vad ska vi göra? Vi ska checka din löpform lite. Och yes. Se om jag har någonting att hjälpa dig att få den bättre. Om det är någonting jag kan utpeka, påpeka. Att förbättra lite. Tror du dock inte, för jag tror jag har ett perfekt löp. Ja, det beror på. Alla är olika. Och vissa, jag menar, vissa har ju kanske vissa grejer som ser roliga ut på en löpare, men de kan vara elit och det funkar för dem. Mm. Så det beror lite på om man... måste se fram emot. Exakt, och ja. Men det finns vissa generella saker som man ska tänka på. Så det är vad vi kommer se på. Let's do it. Yes. Jag ska springa. Ja, den vägen. Lite tillbaks. Yes. Och spring normalt nu då, så som du annars springer. Hur gör jag då? Ja. Klonk med den skorna. Ja, hej ju. Här kan man ju inte göra så mycket åt. Hej ju som här. Men jag tycker det såg faktiskt ganska bra ut. Jag sa ju det. Det var som inte jättetydliga saker. Som en grej som man skulle se på. Och det är lättare att se om man filmar och man kan gå tillbaka och kolla. För nu när man ser bara med öga så kan jag inte se direkt någonting som jag själv skulle bara. Ja, men det här är inte så jättebra. Men vad man ser mycket är om man roterar mycket fram och tillbaka. När man, nu vet jag inte ens hur jag ska själv göra det. Men om man springer och roterar med övre kroppen mycket när man springer. Så är det jättejobbigt för kåren och för då om man roterar så roterar benen och lite. Om man inte kanske har en rak... Ett rakt löpsteg, ja. Så det kollar man. Och sen att kanske att inte händerna är rakt ner här. Så när man springer så är händerna här. Att de ska vara mer här någonstans. Och sen att de far rakt och lite, inte över mitten av kroppen. Utan att de kommer just till mitten ungefär då. Och fram och tillbaka. Och sen att man har dem avslappnat. Att inte man spänner knutnävarna till exempel. Att man försöker vara avslappnad. Och då är det ju att man ska som jag tänkt på att run proud, ha inte spring med för tryckt övre kropp framåt, att man springer här någonstans. För då när man andas så kanske inte lungorna får komma tillräckligt ut och andningen blir kanske lite kortare. Så tänk på att run proud, axlarna avslappnat. Ofta så då man springer så kanske man börjar stress eller tänker att oj, jag vet inte, det är ganska normalt att axlarna kommer upp, så att jag tänker axlarna ner avslappnat. Jag pratade om då när vi sprang det där loppet, alltså stafest. Pratade om att man inte skulle knyta ihop händerna och försöka slappna av. Ja, exakt, bara för att nej, utan bara knyta vad du hade för. Nej, var ofta att jag sa här, intressant, men ja, bara att var avslappnad i kroppen, för all sort tar ju energi om man knyter och spänner.
Och bara att, ja. Och samma om man spänner med axlarna så kan man få verk här och ja, hänt så det blir lika bra flut då. Och sen bara tänk på att spring lätt. Att om man har ett tungt löpsteg då kanske försöka att ha lite snabbare cadence. Att man inte har för långa löpsteg och inte för korta heller. Utan ha ungefär 170 steg per minut. Och det finns också musik man kan sätta på som ska ha samma beat som 170 steg per minut. Och det är ungefär det där optimala på en vanlig löptur. Då inte något intervallpass eller, eller hike. Utan det där normala. Och med det då så kommer också snabbare löpsteg att det kanske inte är lika tungt. Ja, jag tycker det är kanske det som är de bästa tipsen som jag kommer på nu som man kan tänka på som en löpare. Tror du det är superbra? Ja, toppen! Nu går vi in och gör lite övningar. Och om ni funderar nu här varför det bullrar en massa så kommer det ett åskväder rakt över oss. Så vi får hoppas, eller jag hoppas att vi hinner göra det isbade. Jag hoppas ju nästan att inte vi hinner så då slipper jag det. För mitt goal är att vi ska vara där i 3 minuter. Jag har 10 sekunder, då är jag nöjd. Klara 15 så är jag ännu nere, klara 20 sen stiger jag upp. Och klarar du 3 minuter så är du helt sjukt all over the moon. Om man nu ska säga stolt. Ja. Ja, vi hoppas på det. Yes. Vi går in först. Yes, let's do that. Cool. Men ja, nu ska vi visa något lite. Eller jag ska visa mig några lite stärkande övningar till löpsteget. Ja, och som hjälper dig att inte få så mycket skador och, eller inte få alls några skador och bara att få ett bättre löpsteg. Mm. Jag tänkte att vi ska börja med en aktiveringsövning för benen eller för sätesmusklerna och hamstringen. För jag har haft en skada som jag fick i min höft. En inflammation och jag kunde inte springa på några veckor då för att det kändes som att jag fick massa knivar instuckna här i mitt höft. Och på grund av det så fann jag ut att jag inte kunde aktivera min setes, eller mina setesmuskler och hamstring så bra i mitt löpsteg. Så mitt framlår tog mest, jag använde mer än mitt baklår och setesmuskler. Det blev som överbelastad. Ja, exakt. Så jag fick lära mig att börja aktivera mina setesmuskler och hamstrings, baklår. Och en grej som min fysioterapeut hjälpte mig var att ha mig och ligga på mage. Och sen skulle jag som knip ena kinkmuskeln och sen andra kinkmuskeln. Men inte båda på samma tid utan separat. Och sen ett baklår, en hamstring och sen andra baklåret. Och det är det man ska göra? Jo, och jag kunde inte börja när hon sa till mig, okej. Okay, knip höger setesmuskel och jag bara, och jag fick som mitt connection från huvud till kroppsdel. Det var så avbrudet där. Men sedan då jag började tänka på att försöka knipa åt i början så var det inte så starkt för att den hade inte gjort den där connection från mitt huvud till muskeln då. Men sedan då jag började lära mig då att göra de här övningarna så blev det bara bättre och bättre. Och sen gjorde jag andra övningar för att stärka de här musklerna. Och nu går det mycket bättre. Men jag tänkte att vi ska försöka prova på det och se hur det går. Okej, då har vi provat. Så ligg ner på mage. Perfekt. Och så försöker du knipa åt den där muskeln. Och utan att använda baklåret. Nu tror jag. Ja. Och sen här. Och sen baklåret bara. Och utan att använda setesmuskeln. Jag ser att du, vad heter det? Att det är svårt. Och sen den här baklåret. Och nu igen den här setesmuskeln. Och sen här. Och sen igen baklåret bara. Visst är det svårt? Hur känns det? Nu känns det som att jag spänner allt. Ja, exakt. Och det är så svårt att bara tänka en setesmuskeln och inte med hjälp av hamstringen. Yeah. Och sen igen på den här sidan. Och sen bara baklåret. Ja, nu märker jag att du vill hjälpa till från den här sidan. Yeah. Visst är det för att det är som, vad ska man säga, det är som inte connectat med
huvud och till muskel. Nej, men där hjälper det när du pickar. Stenar jag just så där. Men vill, det är den muskeln. Då vill någon annan muskel hjälpa till. Exakt, för att det är den där connection. Ja, det är svårare att... Så funkar väl kroppen att det samarbetar saker? Jo. Så där är det svårt. Men allt det som i huvud och aktivering, så samma sak i löpstegen. Man kan ju springa utan att använda vissa muskler, för att andra starkare muskler bara tar över. Men sen när man börjar mer fokusera och sådär, så vad heter det, känner man att man börjar använda andra muskler också som är kanske lite svagare. Mm. Men man måste ju träna också upp dem till den styrkan, så att inte bara till exempel lårmuskel gör allt jobb. Mm. Det var svårt. När jag ändå tränade som bodybuilding på gymmet, det är aktivt. Där är det ju ändå att försöka aktivera enskilda muskler. Mm. Så jag tänkte, men det kan ju inte vara så svårt. Men... men sen om inte man kanske gör det så ofta med just med setesmuskeln och baklåret. Och där vet man separat. Kanske baken, enbart baken, så tränar jag kanske inte karrar så mycket på det. Nej, då är du med. Kanske knäböjen och allben. Ja, och då hjälps det åt. Mm. Men jag tycker det är en bra uppvärmning att göra där, att få den här mind to body part. Men det tror jag kommer bra, alltså inte bara löpning, utan just tränar på ett gym, och du ska träna din muskler, att försöka aktivera dem, för att du ska träna dem, för att lättare att få kontakten med dem sen när du ska träna dem. Och har du nu, som du sa, att om du har bara framlåda som majoritetsmuskel i din löpning, så kan jag ett knäböj sen då använda mig av, eller har jag samma problem, så jag vill mer andra framåt. Börja aktivera de här två, så kommer jag garanterat börja lyfta mycket mer i viktmässigt bara också. Jo. Att jag har mer muskler att göra. Jo, vad heter det? Användning i många områden. Ja. Jo. Nu kan vi göra, så jag brukar, nu kan jag göra det ganska bra, men ibland om jag vill aktivera lite mer, så gör jag alltid någon värmeuppvärmningsövning för att jag börjar göra någonting annat för att få den där, för att påminna kroppen igen att de musklerna finns så att de ska användas. Så nu kan vi göra, jag vet inte vad den heter, men vi kallar den crab walk. Och det är en styrkeövning som stärker också åren med höfterna och hjälper då setesmusklerna och hamstringen att, vad heter det, bli starka. Och speciellt då setesmusklerna. Så du har ungefär höftvidd och sen, beroende på hur stark du är, men ungefär 90 graders vinkel där någonting. Och sen, stark core och höften och aktiverar glutsen och hamstringarna. Och så ska man börja lyfta ett knä i taget lite och försöka hålla höften stabilt utan att göra det här, utan att falla ner. Och det är jättebra övning, man ska inte göra det för snabbt heller, och jättebra övning för att stärka baklåret och setesmuskeln. Yes! Det såg lite svårt ut, men troligtvis är det så. Det beror på. Här 90 grader. Ja, det ser bra ut. Och bara? Mm. Och här nu då? Ja. Får jag ha armarna längs med sidan? Jo. Och du behöver inte lyfta, och du behöver inte lyfta så där högt, du bara lyfter lite så där. Och sen att du bara fokuserar att använda setesmuskeln och baklåret. Och sen gör man det, vad heter det, ända tills du börjar skaka för mycket eller för att du märker att dina muskler börjar bli trötta. Och så gör man det kanske två varv. Men det här är redan tungt. Ja. Eller som, man märker hur bra man får. Man har sett det som muskeln. Och där kommer också coren in, att försöka hålla stabilt, höften stabilt. Men jag har sett det som muskeln och hamstringen. Jättebra övning, tycker jag. Superbra. Ja, och sen en annan. Så all styrketräning för löpare, de bästa är allt som har med enbensövningar att göra. Så om det är single leg deadlift, allt som är jättebra, lunges, man går ut och alternerar, och så de är ju ganska lätta att göra, så man kan hålla sånt i minne.
Men en annan övning som jag tycker är jättebra för att stärka också sätesmuskeln och speciellt glute medius, för att hjälp för många löpare när de springer så har de den här hip drop. Att nu överdriver jag för att folk ska förstå vad jag menar. Men just att när man landar på foten så skjuter man ut höften lite. Och här, vad heter det? Det kan vara jättepåfästrande på en kropp. Och vissa får, vad heter det, skador på grund av att de gör det. Och speciellt om man springer mycket och inte gör någonting åt det så kan man få, vad jag fick, och det var inflammation i höften då. Och vad heter det? Och för att fixa det så var ju att stärka sätesmuskeln då och hamstringen. Och en övning som är jättebra heter på engelska end range hip lock. Och här är när man som försöker lås, vad heter det, höften så att man är rakt upp. Neutralt läge. Neutralt läge istället för att vara här någonstans. Så låser. Och här är då sätesmuskeln som håller emot då, så att man ska som falla åt en sida. Och en övning är, den övningen är då att man, vi börjar kanske från den här sidan, höger ben. Så man, vad heter det, får ta till ett sånt här droppläge när man droppar höften. Och sen ska man, vad heter det, skjuta ifrån i ett neutralt läge då. Och med det så ska, man ska inte lyfta den här foten så här, men med att man lyfter höften upp så kommer foten att som lyftas från, vad heter det, den här bänken då. Så man kan använda vad som helst för att sätta foten på, men ungefär inte för högt upp. För då blir det lite jobbigt att man kommer inte få upp foten någonting. Men ungefär på en sån där höjd, var det känns bekvämt, kan också falla lite lägre. Men vi börjar där och sen ska man bara skjuta upp höften i ett neutralt läge då. Och använd sätesmuskeln. Och det här kan man göra två varv och ända tills man inte orkar något mera. Eller före man blir alldeles för trött. För man är jätteviktigt att hålla en bra form. Så man kan göra till exempel 15 och två varv. Ska vi se vad du tycker? Jag överdriver det riktigt alltså. Ja, lite. Var det nu för naturligt för dig? Man måste inte som riktigt övernaturligt skjuta ut. Nej. Men nog lite. Perfekt. Det ser jättebra ut. Yay! Mm. Känns? Hur känns det i sätesmuskeln, glute medius? Känner det mycket bättre på den här sidan än i vänster sidan? Ja. Perfekt. Verkar det jättemycket baklår. Varför sätesmuskeln? I löp. Det ska man få sätesmuskeln. Ja. Och speciellt om man springer upp och ner. Och när man får upp så vill man ju bara använda, vad heter det, framlåret. Så det är jättebra att man kan aktivera de musklerna och göra dem starka. Mm. Okej, så nu nästa övning tänker jag att vi ska fokusera på fotvristerna. För att när man springer på ojämn mark så kan det vara jättelätt att man vrickar foten. Så man vill ha en stabil vrist som kan stå emot att inte vrickas när man trampar på någon rot som far åt det här hållet eller åt det där hållet. Så en bra övning att börja med är på platt mark istället för, sen kan man gå upp till en possyboll eller någon ojämn mark och göra samma sak på. Men börja på platt mark ifall om inte du har, vad heter det, gjort det förr. Och så roterar man åt sidorna. Man kan hålla i en vikt eller bara håll händerna framför och far åt sidorna. Yes. Bra.
Det ser ju bra ut. Du skulle kunna stå på en liten hundboll, tror jag. Mm. Men här är nog ändå som... Det är ganska mycket koncentration. Mm. Man kan inte bara stå. Nej, exakt. Och se på TV samtidigt. Man måste fokusera på det, men det är bra. Fokusera på det. 100%. Och sen en till, ifall man inte har en volleyboll så kan man till exempel bara stå och svinga med foten fram och tillbaka. Eller åt sidan, börja åt sidan så den har olika håll. För då är det som att man måste som hela tiden balansera på en fot. Och stå emot när en kroppstyng far åt ett annat håll. Det här kändes nästan för lätt. För lätt? Ja. Faller man nästa gång. Ja, exakt åt sidan. Men det kan man göra om man har en bosuboll. Så är bra uppvärmning för foten. Vad annat har vi? En bra grej också att stärka, nu var det här mer proprioceptive, så att foten bara far mot vart kroppen far och anpassar sig till olika rörelse. Men nu för att göra olika styrketräningar så kan man ju bara göra de här Men det här är en styrketräning för vaden, men det kan också vara bra för... Kan jag göra det på nytt? Va? Ja, men... Dina vader, kom hit och se. Nu ska vi jämföra. Hon springer 100 kilometer. Jag tränar på gym. Hon är kvinna och hon har nästan en tredjedel större. Och så vänder du åt sidan. När kommer? Jag vet inte. Man får skämmas. Nej. Från fotistil och gener. Och lite jobb också nu. Ja, för du har alltid haft. Jo. Mm. Så länge jag minns. Jag tackar mina ben jättemycket. De är starka och bra. Jag är väldigt stolt över dem. Absolut. Så en jättebra övning som jag alltid gör är dead bugs. Mm. Och då ligger man... på rygg och igen ha korsryggen ner så att man är som en, jag vet inte var, som en korv. Försöka få bort ryggen, exakt. Så tight core mot marken och sen alternerar. Gud. Ibland så måste man få lite, ja exakt, koordination inför ihop. Och ja, alternerar då. Så när man åker ner så andar man ut och sen när man kommer upp in. Och hela tiden håller. Ja. Så om man inte kan, vad heter det, håll, om korsryggen kommer upp, så då ska man få ner så långt med till exempel benen, håller lite högre upp då. Om man kommer upp när den åker ner, så far inte lika långt ner. Yes, så de är superbra. Och det finns olika variationer på den. Nu glömde jag att visa då variationen. Så den där är jättebra att göra och fokusera på att ha tight core och hålla korsryggen ner. Och sen efter att man har gjort det så finns det en variation att man håller skjuter knä in mot handen. Sådär. Det är nästa steg, om man skulle lägga det som två. Ja. Svårighetsgrader så skulle det vara som nästa steg. Exakt. Mm. Ja, så den där skulle jag säga absolut ha med i ditt core-program om du vill. Jag blir en bättre löpare om du tänker på sådana saker. När du gör dina core-övningar så ta med den. Ja. Cool. Ska vi göra... Ice bucket. Ja. Jag tror det ska bli jättekul. Jag tror inte det ska bli kul. Och nu
om ni inte vill höra på en massa fula ord. Det kommer säkert censureras. Men vi kan tejpa munnen din. Ja, men har med tejp nu? Nej, men vi håller emot. Vi har just som försökt få skägga och växa lite. Det ska vi... Jag kan förvara som sagt. Jag tycker inte om kallt vatten, så det här kommer vara... En challenge. En real challenge för mig. Det är nästan så jag kan säga att jag springer hellre 100 km. Eller gör det här. Va? Men det är nästan, sa jag. Jag sa nästan. Okej, okay, ja, för det här är mycket kortare tid. 100 km tar mycket längre. Så jag tror du... Ja, men ändå. No, ni får ses. Yes, let's go. Vi hann inte gör andningsövningar på grund av det här vädret. Ni som inte tror oss på, så tror inte på oss, men vi hann inte. Så... Ja. Så istället bara kör vi rakt in. Vi ska väl lägga i det här. Yes. Och vi har redan satt i med is där, men jag har smälta, så här har varit redan, här redan ganska kallt. Och nu när vi går i så ska du tänka på andningen. Direkt när du går i, få kontroll på din andning. Och då, när du har fått kontroll på din andning, så klarar kroppen mycket bättre av chocken. Så tänk inte på något annat, utan få direkt andningen igång. Okej? Okay. Ja, det finns inte så mycket annat än att gå i. No. Jesus Christ! Det har gått 3 minuter nu. Djupa andetag. Det går mycket bättre när man får kontroll på andningen. Det känns som jag är hög, alltså snurrar bara ihop. Men det är bra! Kroppen din tycker om det här. Och det är bra att vara i en obekväm situation, och man kan klara mycket obekväma situationer med att få kontroll på andningen. Men nu förstår jag med de här händerna. Ja. Och ibland kan det göra jätteont, så om jag börjar ta för sjuk så kan du bara lyfta ut dem. Det är konstigt, för vissa känns det som att händerna blir jättesjuka. Ja, alltså bristerna. Ja, och sen börjar som, ju mer man rör på sig, så som nu du har flyttat på en händer upp och ner, så jag känner jag bara... Jag blickar upp på mina vader. Ja, jag ser, du har helt gåshud. Nu har vi varit 1 minut redan. Okej, okay, jag hade 10 sekunder och 15 och 20. Det här är all rekord som jag trodde jag skulle slå. Ja. Pulsen min visar 120. Vad visar din? Ser du den direkt sådär? 78. Vissa håller på att dö här. Ja, 125 i kulsen och vissa, 78. Ja. Hej då, man har gjort det förr och kan vet vad som kommer emot en. Vem mina brister tar sig? Snart 2 minuter. Nu känns det ändå helt okej. Nu är det liksom mer just lederna sen. Ja. Armbågen, musklerna känner, andningen känns det. Ja. Jag undrar hur många grader det här skulle vara nu. Ja, om du säger att det är 4 grader det som kommer rakt ur kallvattenkran. Plus isen, han är först isen. Bailar vi lite med att lägga in den direkt. Men 4 ska vi borde vara i varje fall. Ja. Nu värmer vi upp här lite så isen smälter lite här. Men här är nog kallt. Ja, nu är det. Uppfriskande. Men det är sjukt när det sen kommer till när det är 2 grader, alltså då har jag också det bara, det här är kallt, det här är kallt. Och då tar det också längre för mig att få andningen igång. Nu för att det är lite varmare så fick jag kontroll på det snabbare. Det kändes, nu har jag som min puls redan gått ner till 100. Ja. Och det här kanske annat om jag skulle lägga ner, om jag skulle få ner knäna helt i vattnet så blommor blir värk. För mina brister så tar nästan säkert, sjukt. Ja. Ännu 15 sekunder. Nej, vi kör en halvtimme. Ja, exakt. Vi sitter här nu. Och det är som hoppar du först 10 euro. Isa, har du 10 euro med? Okej, nu har jag varit 3 minuter. Okej, nu är det bra. Och sen när han kommer upp så kommer han popp lite.
Det är någon sån där regndans. Och sen, ja exakt. Och Wim Hof gör ju så här, det gör ju såna konstiga saker på sån här. För Wim Hof har ju en grej av det också. Andningsövning och sen isbad. Och sen efteråt så bara, ska man röra sig med andningen och med kroppen. Och så blir man varm igen när man får så här. Men det känns ju som nog skönt. Ja, nu är det som bara, Men där ett tag så var jag nog så där. Alltså det började, det fick lite den samma känslan. Att det började svartna för ögonen, men sen lite halv panikaktigt. Jag tror jag var så mycket... Euferi, adrenalin. Det är lite samma sak som att göra andningsövningarna med Wim Hof. För man andas ju in och ut jättesnabbt. Ja. Och sen ska man ju hålla andan efter att man har gjort 30 andetag. Så ska man hålla andan och då, vad heter det? Alltså det är så knäppt. Alltså man känner sig så bara... full av energi där, efter att man gjort det. Men går du som så pass långt så det blir jobbigt. Alltså. Du försöker hela tiden, några sekunder till. Jo, exakt. Men ändå är ju shit, om man har testat så är det ganska härlig upplevelse. Man borde prova på det. Men nu är mina fötter röda och blå. Men alltså det känns som att det kokar. Ja. Syns inte på dig för du är så jävla brun när du kommer från Australien. Här, riktigt fin så då är man blå efter det. Blir det smurf. Exakt. Tusen tack. Tack själv och bra jobbat. Du klarade 3 minuter. Jag gjorde det. Jag trodde jag inte. Jag rekommenderar varmt. Jag ska försöka göra imorgon en liten vlogg när jag har sovt och allt. Och se om jag har sovt bättre och jag har känt mig under kvällen. Och sen, och sen så hoppas jag att börja göra det här en gång i veckan nu. Ja, det tar ju lite jobb att göra som det. Men man kan också bara ta en kall dusch. Nej, det är det hemska. För man är inne i sin egna hem, i duschen, det ska vara skönt och bekvämt. Men det faktiskt det funkar också. Ja, och man får ju så mycket energi och blir pigg av det. Så, test. Tusen tack för att ni tittar. Tusen tack till Ia. Tusen tack till alla som var delaktiga här nu, vår fina publik och våra filmare och ljudinspelare. Och tusen tack till Svenska Kulturfonden och Konstsamfundet för ert bidrag. Och så syns vi i nästa avsnitt. Yes! Ha det bra! Hejdå! Men ja, jag lovade att jag skulle berätta lite hur jag tyckt om det isbanan som vi gjorde med Cecilia nu då. Och först och främst, direkt efter att vi hade gjort det, så fick man en sån euforisk heter det väl. Euforisk heter det. Nå, shit, ni vet vad jag menar. Känsla och... Därpå sen då kände man under hela sån resten av dagen att man hade nog som lite extra energi än man brukar ha. Sen då när jag kom till kvällen då märkte jag att jag blev kanske lite tröttare än vanligt. Eller tidigare tröttare än vanligt. Så gick jag förstås att sova lite tidigare då. Vakna på morgon, vakna före veckaklockan, det händer kanske en gång i år annars. Känn direkt jag vaknade att jag har energi, jag är pigg, jag är återhämtad. Dock så var klockan och visade något helt annat. Den visade att jag sovit sådär. Men sen igen så vill jag nog förespråka eller säga att jag tror nog att man ska kanske mer lita på det vad kroppen säger själv. Tycker man att man känner sig återhämtad, då är man nog troligtvis det. Att klockan sen är kanske bara mer lite riktlinjer då. Så jag tyckte det var otroligt bra. Jag var ju som sagt nervös över hela det här doppandet. Klart det första 30 sekunderna där i vattnet så var riktigt jobbiga. Fick sjukt i handlederna ganska snabbt. Så jag måste kunna ta dem under vattnet för jag började verka så pass mycket. Vristerna började verka ganska mycket. Men jag klarade 3 minuter som jag absolut inte trodde att jag skulle göra. Så jag rekommenderar det varmt till allihop. Alla ni som... Han har nog tänkt på det, så testa på det. Och jag kommer absolut att försöka involvera det här mera i min vardag. Både för återhämtningsmässigt och hälsoskäl ska vi säga det. Så ja, absolut. Prova på om ni har gjort det. Kanske det kommer framtiden och lite mera en till uppdatering på mitt isbadande och det är svårt kanske att säga efter första gången exakt vad man får för hälsoeffekt. Men det var så där snabbt nu, det som jag märkt så där direkt efteråt, eller ska vi säga dygnet efteråt nu då. Hur, vad heter det,
känslan var före? Eller efter, inte före. Efter. Vi hade gjort det. Nåja, men tusen tack för att ni sitter på det här avsnittet. Gå in och prenumerera på det. Det glömmer jag hela tiden. Så gå in och prenumerera på kanalen. Kommentera. Dela fast. Om ni tycker det är ett bra avsnitt. Så vi får ännu mer folk som kan ha, dra nytta av det vad vi gör. För det är det som är poängen med hela grejen. Att vi ska göra material som ni lyssnare kan använda och applicera i er vardag, träning, vad det nu sen är då. Men sköt om er och så syns vi i nästa avsnitt.